Så god. Tack så mycket. Det är väldigt roligt att se alla här och att nätverket fortfarande finns och blomstrar och växer. Jag tänkte ge lite bakgrund till det här med cultural planning i Sverige. För att vi sen kommer också få höra lite grann ifrån både Danmark, Norge och Finland. För jag ser verkligen fram emot att vi ska kunna ha den här nordiska dialogen kring det här ämnet för första gången. Jag tänkte ge lite historia kring det här med cultural planning i Sverige. Och ni vet, när man ska göra en historiebeskrivning så är det ofta så att det är lättare att börja ur sitt eget perspektiv. Vi kanske är många som har upplevt det här på olika sätt. Men det här är min historia om cultural planning. Och det började 1990. Det var en utbildning som hette European Diploma in Cultural Management. Där jag hörde Franco berätta och tala och föreläsa för första gången om det här ämnet och om Creative Cities. Jag tyckte det var väldigt spännande. Det var ett helt nytt perspektiv hur man kunde jobba med städer och stadsutveckling. Så sen 1998 när jag fick chans att göra en kulturpolitisk strategi för Göteborgs stad så tog vi med det här med kulturplanering som det då kallades. Vi fick inte använda det engelska begreppet utan vi kallade det kulturplanering och det kom med i strategin. Och det var väldigt tidigt för att då kände jag att vi hade inte metoderna för att arbeta med det här riktigt. Utan det har ju kommit under resans gång. Sen så började man arbeta och försöka hitta ett sätt att jobba med det i praktiken. Och då började Erika jobba i Kronobergs läns landsting. Och tog fram en första fullskaligt projekt kring det här med culture planning. Och samtidigt så hade jag insett att det var för svårt att jobba med hela Göteborg. Så då började jag och jobba med en cultural planning-process i Bergsjön som var lite mer begränsad än vad den ni gjorde i Kronoberg. Så då var vi igång och började arbeta med detta. Och sen 2007, precis som Erika sa, så bildades nätverket då i Tylösand. Och det var Kerstin Lundberg och Erika Månsson som tog initiativet till det. Är det något fel på micken? Ja, jag kan... Oj! Sätter den högre upp kanske? Ja, lite närmare så. Ja, nu låter det bättre. Mm. Ja, då bildades nationella nätverket. Och sen har vi nästan haft två träffar om året sedan 2007. Så det är ju snart femårsjubileum är det väl i år? Faktiskt. Sen 2009 så träffade Simon Roos och jag och började prata om det här med culture planning. Och då bildade vi någonting som heter Culture Planning Laboratory som har jobbat med kommuner i Västra Götalandsregionen sedan dess. Och det var det jag tänkte berätta lite mer om sen. Det var för att vi tyckte det fanns ett behov av en stödfunktion för de kommuner som var intresserade att jobba med den här metoden. Och sen 2010 kom den första handboken på svenska. Det var jag och Kerstin Lundberg som skrev en bok, ja, Att fånga plats. Och jag är Erika också. Nej, okej. Okay. Ja, men Erika var också delaktig i den här processen. Och man kan säga att den bygger mycket på de handböcker som finns i Kanada och Australien. Vi använder precis samma termer. Så man kan säga att det är en internationell metod som vi har översatt till svenska i den här handboken. Och det fanns ett stort behov av det, för det var många som inte visste vad det här handlade om. Så det är lite grann den historiska bakgrunden. Ja. Anledningen till att vi startade nätverket för culture planning 2007 var ju den stora efterfrågan som fanns då redan. Mm. Och det visste ju du med, du var ju också mycket ute och pratade då, men intresset växte ju väldigt. Och det har fortsatt att växa. Och den här bilden bakom mig har jag bara med som illustration för att se hur många svenska kommuner som redan har varit intresserade. Och de gröna har ju börjat arbeta praktiskt med dem och flera av de blå är på gång och arbetar praktiskt. Men har också skaffat sig särskild kunskap om metoden. Så det är ganska många nu som är på banan och jag har säkert glömt några stycken. Ni vet hur det är när man gör såna här listor. Det finns säkert fler.
Ja, frågan är ju det här. Ska hela landet leva? Jag tycker det är så roligt att Norge är med idag, för att jag vet att Norge har verkligen vinnlagt sig om det. Man har en medveten strategi för det. Hur hela Norge ska leva. Frågan är om vi har det i Sverige. Och det är lite grann det också som culture planning på något sätt handlar om. De här tvillingbröderna såg vi på ett av de första nätverksmötena i Gysinge. De är från en älgfarm och är alldeles tama och matas. Det är sånt man kan stöta på när man är ute på nätverksmöten. Jag tror inte vi får se några tama älgar på Tjörn, men det kan kanske ändå något annat spännande. Varför ville vi jobba med culture planning? Ja, om man tittar lite på omvärlden som vi uppfattar den idag, så blir det en allt större likriktning. De flesta kommuner, de flesta stadskärnor ser likadana ut. De präglas av olika stora kedjor som finns överallt. McDonald's och Hennes & Mauritz och Lindex och Body Shop. Och ja, den här särarten som vi förr kunde urskilja börjar allt mer försvinna. De flesta kommuner ute i landet kämpar med ett vikande befolkningsunderlag. Och det är ju tydligt så att i den kampen som till slut blir om befolkningen, så kommer några att bli vinnare och några kommer att bli förlorare. Och då blir livskvalitet plötsligt ett konkurrensmedel. Och man börjar efterfråga mjuka värden i samhällsplaneringen. Svensk samhällsplanering karaktäriseras ju mycket av ett ingenjörstänkande och funktionalismen. Man ser tillbaka så är det mycket det som har varit förhärskande när man har tagit fram nya planer. Men nu börjar även planerarna se sig om efter ett annat innehåll. Och då passar den här metoden väldigt väl. Vi börjar också prata om medborgardialog. Och det gör vi inom många områden idag. Och det gör att människor är mycket mer engagerade i sin miljö. Och tycker ofta det är roligt att få bli delaktiga i den här typen av processer. Det märker vi när vi börjar arbeta med det lokalt. Och man pratar mycket om platsutveckling. Vad är vi på väg? Vad vill vi att våra samhällen ska utvecklas till? Och det blir ett nytt stort verksamhetsområde att ägna sig åt platsutveckling. När det gäller kulturpolitiken då, så har jag jobbat med kulturpolitik i nästan hela mitt yrkesliv, över 20 år. Och jag tycker att med facit i hand nu så kan jag säga att jag tycker det är på väg att ske en stor utveckling. En stor förändring. Jag skulle vilja kalla det för ett paradigmskifte. Där man går från att ha betraktat det som en slags konstartspolitik. Som jag brukar säga som kristyr på tårtan. Det som förgyller vår vardag eller har ett värde. Så börjar det nu efterfrågas i andra sammanhang. Kulturella perspektiv börjar genomsyra andra politikområden. Och det kanske verkar främmande när man tänker på det först, men om man tänker på miljöfrågorna så har man haft en liknande utveckling. Att de flesta idag måste tänka i hållbarhetstermer och i ett miljötänkande, och det tycker vi inte är särskilt märkvärdigt. Vi begär inte att det bara är specialister som ska ägna sig åt det. Och på samma sätt ser jag att kulturen flyter in i andra områden, i utbildning, i samhällsplanering, i turism, näringsliv och så vidare. Nu finns det sådana som är kritiska och säger att det är en instrumentell användning av kulturen. Men jag tror att det är en utveckling som man inte kan göra någonting åt, och då gäller det istället att man värnar konstområdena och konstens frihet som en motvikt. Man frågar alltså mer efter ett humanistiskt perspektiv och också ett holistiskt synsätt. Och det var ju också det som Franco sa här, att konstnärer är ju i hög grad generalister och kan tillföra ett annorlunda synsätt än oss som är specialister på olika områden. Och jag tror också att det här tvärsektoriella arbetssättet, det passar väldigt väl, för att de kunskap som man står för inom kulturområdet, det är något som väldigt lätt går att förenas kring i ett gemensamt arbete över sektorsgränserna. Culture planning då har fokus på kulturella resurser. Det är gränsöverskridande och det syftar till en gemensam vision. Det kan man säga är tre hörnpelare i själva metoden.
Det handlar om att kartlägga de kulturella resurserna, ha en dialog med medborgarna och sätta fokus på samhällsutveckling och förändring. Det är målet med hela processen. Cultural Planning Laboratory då, den uppgift som vi gav oss för att vi insåg att det här är en ny metod och praktiken är alltid mycket svårare än teorin. Och därför sa vi att om vi skapar det här laboratoriet så ska det ha som funktion att jobba med metodutveckling. Att se till att verktyget slipas, att vi får fram flera exempel på praktik där olika kommuner har arbetat med metoden. Och vi kommer ju få mer detaljerad kunskap och information imorgon när vi är med på Tjörn och lyssnar till hur deras arbetsprocess har sett ut. Vi ville också skapa ett nätverk för erfarenhetsutbyte. Vi sa att om man jobbar med det här så kan man behöva kompisar i processen som man kan utbyta tankar kring och dela idéer med och så vidare. Så att vi har ett fungerande nätverk som möts regelbundet. Vi ger också stöd till de deltagande kommunerna lokalt. Det kan gälla förankringen hos politiker, det kan gälla metodutveckling och idéer och så vidare. Vi åker ut och finns i de här kommunerna som är med i projektet. Vi jobbar också med en koppling till högskolan och har ett par studenter knutna till processen. Vi har inte kommit så långt i den processen ännu, men det är ett av syftena. Och sen också att bygga upp en kunskapsplattform. Så vi har en webbsida som de flesta av er kanske har varit inne och kikat på. Där ska man också kunna följa det arbetet som pågår. Vi planerar också att ge ut en bok nästa år som kommer att heta Culture Planning i praktiken, där vi berättar om de erfarenheter som vi har gjort. Här är vi ute i Färgelanda på en av våra första workshops. Där ser ni Lia Gilardi som sitter där vid fönstret på vänster sida. Vi är ute och på plats, alltså det är ingenting som sker bakom skrivbordet, utan vi är också ute och besöker de kommuner som vi har jobbat med. Och vi har gjort sådana här alldeles speciella rundresor både i Färgelanda och i Trollhättan. Och efter att man har varit med om en sån så ser man på platsen på ett alldeles nytt sätt. De här kommunerna är med i år i nätverket. Det är 8 kommuner. Ale, Alingsås, Borås, Färgelanda, Mariestad, Tanum, Tibro och Tjörn. Och Tjörn får vi höra om imorgon. Här är vi på torget i Tibro. Det är också en sån där på platsmöte där vi diskuterar den här platsen tillsammans och ser på dess kvaliteter. Man kan säga att det här leder till olika inriktningar, de här 8 kommunerna. Man kan likna det vid 8 provrör som har helt olika processer. Och huvudinriktningen kan se lite olika ut lokalt. I Ale så kopplar man arbetet till ett visionsarbete som man redan har startat. Där man, precis som Franco säger, man fyller det med ett innehåll. För ibland är det så att vi har visioner och mål i kommunerna som inte är särskilt konkreta. Och i det här fallet så kommer vi att veta mycket mer om Ale när vi är klara med den här processen än innan. Och det gör de via ortsutvecklingsmöten då, där de möter befolkningen i 10 olika möten. Och det är ett arbete som har tagit fart väldigt snabbt men väckt ett väldigt gensvar. På Tjörn är det bland annat kopplat till översiktsplanen. I Borås Norrby så tar man fram en allmän handlingsplan, kan man säga, samhällsutveckling för ett väldigt invandratätt område som heter Norrby. Väldigt spännande att se hur det området kan utvecklas med hjälp av culture planning. För det är också integrationsfrågor och en allmän syn på stadsdelen som kanske behöver förändras. Och i Skara gjorde man faktiskt en kulturplan och de är redan klara, de var först ut. Med sitt. Och där har man ju tydligen gått längre nu, som Simon sa. Att vad var det, så livskvalitet? Nämnden för livskvalitetsfrågor har det landat i där. Och de har gjort sin process då. Alltså de är inte där, de bara önskar sig. Och vi hoppas att de... Slutsatser så här långt. När man har jobbat med processen, vi har ju inte riktigt gått i mål ännu. Men jag tänkte jag kunde delge några tankar som uppstått. Och det ena är att förankring är A och O, och det tar väldigt lång tid.
de kommuner som vi har jobbat med, vi tycker det är viktigt att förankra de här tankarna i högsta kommunledningen. Gör man inte det så får man inte support för den här förändringsprocessen som ju är tvärsektoriell och alla måste vara med på något sätt. Ibland får man ta om det, ibland blir det val och då kan alla bytas ut. Ibland slutar kommundirektörer, ibland är det bara allmän turbulens. Man får ha oerhört tålamod med förankringsprocessen. Det är väldigt viktigt. Och tvärsektoriellt arbete, det låter ju enkelt. Men det kräver öppenhet och det kräver också generalister. Vi tror att vi talar samma språk, men det gör vi inte. Vi har olika fackspråk och olika synsätt. Vi har revir och att göra det är en resa att börja arbeta tillsammans. Det är inte helt enkelt. Det är viktigt att börja med att definiera utmaningen. Det som är ortens challenge, tror jag, eller jag gillar det brukar säga. Så man vet vad det är man egentligen vill arbeta med. Och det är också väldigt viktigt att göra en grundlig kartläggning. För gör man inte den hemläxan, gör man inte sin mappingprocess, då har man inte basen i den kunskapsprocess som man behöver. Och då kanske man får gå tillbaka och göra om och fylla på. Men det är också en väldigt spännande process att göra det. Jag brukar likna det vid ett pussel. Sen när man har gjort det och gör sin analys är det också viktigt att strama åt processen. Att välja olika teman som man arbetar med och fokusera på. För man kan inte nå allt. Risken är att man drunknar i information. Man får veta så mycket så man vet inte riktigt vilken väg man ska gå. Och där gäller det att välja ut ett par områden eller teman som man jobbar vidare med. Vad som är roligt är att man får ny kunskap om platsen. Man får en alldeles ny bild som Franco sa som har rötter i historien och som har en slags kvalitet för den bygger på kunskap. Och det är en transparent helhetsbild som formas som också kommuninvånarna kan ta till sig. Så de ökar sin kunskap om platsen, vilket är minst lika viktigt. Vad som också händer är att kultursektorn flyttar fram sina positioner. Ibland så känner jag att vi har varit som en lilla syster i en stor familj som alltid fått liksom komma fram sist och säga sitt sist. Men i det här fallet så blir det en jämlikhet mellan sektorer och olika fackområden. Man börjar lyssna på varandra och det tycker jag att kultursektorn har allt att vinna på. Och sen förstärks medborgarperspektivet i och med att man involveras. Och de goda effekterna av det kommer vi föra mer om imorgon, vad det kan innebära. Och sen säger jag precis som Franco att jag tror att vi behöver nya professioner. Vi har inte personer som vi utbildar i det här ännu. Vi har ingen högskoleutbildning och vi efterfrågar egentligen den typen av yrken. Och sen är det faktiskt väldigt roligt att arbeta med detta. Och det visar inte minst Carola Melo här när vi är på studiebesök i Trollhättan. Här är vår webbsida. Ni kommer att få de här bilderna också. Där kan man gå in och läsa. Och man kommer att kunna läsa en intervju med Franco där. Som Staffan Melin har gjort idag. Och det här fina lilla poemet hittade jag i Nolhaga park i somras. På en Alingsås. Jag vet inte vem som poeten är. Men jag tycker den är ganska fin. Okänd poet satt på ett träd. På den här skulpturutställningen. Och med de orden så tackar jag för mig.